när det blåser som mest och vinden är kall, då sitter jag inne och håller mig var. Så hämtar jag fram de bilder jag har och tittar på minnen från dagar som var. Där har tiden stått stille, ett lyckligt hem blir grepet av stunder som tar mig igen. Den av minnen från tiden som var.